Hej, det här är Olof och han är ordförande i Naturskyddsföreningen i Malmö. Och det här är Jennifer och hon är ordförande i Naturskyddsföreningen i Malmö. Känner du dig osäker på att ta en ordföranderoll så kan du göra som oss och vara två. Precis, det har vi gjort i ett år nu och det har ju varit hur skönt som helst. Man har alltid någon att bolla med. Mm. Och du blir lite effektivare, lite plattare, inte så hierarkisk. Men framförallt att du har någon att snacka med och hitta stöd i och reflektera dina egna tankar. Precis. Så testa. Känns det för jobbigt att vara ensam om allt det här? Man kan vara två.